Välkomna hit till webbinariet på skyddsvärnet. Vi ska prata om barn i utsatthet och dess konsekvenser. Det kommer bli en frågestund i slutet, en kvart. Och ni kan skriva in frågor i frågor och svar. Jag heter Maria Lundberg, jag är socionom och magister i socialt arbete och kunskap från socialtjänsten. Jag är här tillsammans med min kollega. Och jag heter Simone och arbetar som socionom. Yes. Bra, så syftet med den här föreläsningen är att informera om barns utsatthet och socialtjänstens roll. Och vårt mål med den här föreläsningen är att ni ska få kunskap om hur man upptäcker att barn blir utsatta. Och även få kunskap om konsekvenser samt anmälningsprocessen. Yes. Det finns ofta olika tecken som man kan uppmärksamma på att barn far illa. Och oftast kan man se att deras sociala och kognitiva och emotionella utveckling blir påverkad. Och vilka tecken som barnet uppvisar kan skilja sig beroende på barnets ålder. När det handlar om barn i förskoleåldern så kan man ofta se att de är sena i språkutvecklingen. Eller så har de försenad psykomotorisk utveckling och kroppslig utveckling jämfört med jämnåriga kamrater. Man har också sett att dessa barn tenderar att uppvisa social omognad, vilket ofta innebär att de också söker sig till betydligt yngre kamrater. Och man har också kunnat se att de här barnen ofta söker kontakt med vuxna. Man kan tänka så här, ja men det här låter ju väldigt hälsosamt och tryggt att man söker kontakt och så. Men det de gör oftast är att den här kontakten blir så kortvarig och intensiv. För att de klarar inte av någon längre kärlek eller ömhet eller liksom ögonkontakt. Det känns för kravfyllt för dem, så att de börjar genast ge sig iväg och vill inte liksom vara nära någon så länge. Man har också kunnat se att de här barnen uppvisar eller får koncentrationssvårigheter och tenderar att vara lite överaktiva, impulsiva och även hyperaktiva. Och uppvisar även någon typ av aggressivitet. Man har också kunnat se att de här barnen kan ha återkommande rörelsemönster, alltså att de vill göra saker i bestämd ordning från gång till gång, även i situationer där det inte verkar rimligt. Och de här två sista som jag pratade om koncentrationssvårigheter och det här med att barnet vill göra återkommande rörelsemönster hela tiden, det kan vara lite kluriga symptom, eftersom att det är även symptom som man kan uppvisa vid ADHD eller någon autismspektrumtillstånd. Så där måste man ju tolka lite symptomen lite försiktigt och inte dra förhastade slutsatser och försöka ha en helhetsbild av barnets situation. När det handlar om skolbarn, alltså lite äldre barn från 7 år och uppåt ungefär, så kan man se att de har inlärningssvårigheter oftast. Och det beror ju oftast på att de saknar eller har begränsad koncentrationsförmåga på grund av allt som pågår i hemmet. Eller att de är nedstämda som gör att de försvinner lite i fjärran. Man har också kunnat se att de oftast har dåligt självförtroende och låg självkänsla. Vilket oftast leder till att de har svårt att knyta nya kontakter eller klara nya situationer. Vilket i sin tur leder till att de uppvisar oro och blir arga för att de inte klarar av det. De har också ofta svag social kompetens och saknar djupare relationer med andra barn eller jämnåriga och har svårt att behålla vänner. Och till slut så leder det här ju förvisso till att de blir utstötta ur gemenskapen. Oftast kan man också se att de här barnen får beteendeproblem i tonåren i form av bland annat aggressivitet eller olika typer av normbrytande beteenden. Och de tenderar också att reagera på konflikter med aggression. De har liksom vant sig på ett sätt att liksom, det är så man löser konflikter. Vilket gör att de ofta hamnar i konflikter med andra barn. Så att, ja.
Och sen har jag också skrivit om kön. Och det är ju för att ibland kan det skilja sig beroende på om det är en, alltså hur man uppvisar de här symptomen. Ifall med flickor så är det ofta så att de tenderar att uppvisa det med internaliserade symptom, alltså som ångest, oro och så vidare. Medan det för pojkar kan uppvisas inom i det som kallas för externaliserade symptom, alltså utåtagerande beteende och aggression och så vidare. Yes. Ja, och så tecken i praktiken. Hur använder vi oss av de här tecken, av dessa tecken i praktiken? När vi har en öppen utredning på socialtjänsten så brukar vi begära in ett så kallat skolutlåtande som skolan eller skolpersonal får fylla i. Som då berör olika livsområden om barnets liv. Där kan man se oftast att det står lite om känslor och barnets känslor och beteende. Hur barnet funkar i sociala relationer. Hur barnens inlärningsförmåga ser ut och utveckling. Och det som vi ofta brukar se i de här utlåtandet är ju att det är jättevanligt att vi ser att barnet uppvisar koncentrationssvårigheter, någon typ av aggressivitet, men också ångest och oro. Och den allra vanligaste skulle jag nog också säga att det är mycket så här inlärningssvårigheter och försenad språkutveckling är väldigt vanligt att få tillbaka och så. Och det som också är lite klurigt är att vi oftast brukar få, för som jag nämnde tidigare så kan det här också vara tecken som man uppvisar ifall man har en ADHD-diagnos. Och det är oftast det svaret vi brukar få av föräldrarna, att tänka om det är ADHD eller någon annan. Och absolut att det kan vara det, men det är oftast, man missar ju också att det kan bero på utsatthet som är liksom anledningen till att man faktiskt uppvisar de här symptomen och inte stirra sig blind på liksom att det bara handlar om en diagnos. Ja, jag skriver våga fråga och det är för att det är jätteviktigt att vara uppmärksam på de här tecknen som jag pratade om. Och också våga fråga barn om de lever i utsatthet. Men också viktigt att man är beredd på att bemöta deras berättelser när de väl börjar berätta. För att det är ju inte alltid så vanligt att de vågar berätta. Därför är det viktigt att visa att man bryr sig och att man lyssnar och man tar till sig berättelser. Ja. Ja, då heter nästa punkt Marias berättelse. Det är min. Så jag är ett av de här maskrosbarnen som Simone har pratat om. Och det finns en definition av maskrosbarn som jag ska läsa upp. Jag börjar med det. Maskrosbarn är barn som har det svårt hemma men som klarar sig ändå. Ungefär som en maskros som kan växa upp genom asfalten. De barn som klarar sig trots alla svårigheter har i engelskspråkig facklitteratur benämnt som superkids eller stressresilient. Och det är inte alldeles ovanligt att man får höra som vuxen när man berättar om barndomen att oj vad du har klarat dig. Och jag vänder mig lite emot det, för man har klarat sig så tillvida att jag lever. Men det har varit många symptom på vägen. Jag skulle vilja skicka med alla som är med här idag och lyssnar att det är oerhört kostsamt att vara ett maskrosbarn. Det kostar ekonomiskt, det kostar i relationer som har gått sönder och det kostar i andra hälsoproblem. Så nästa gång man träffar ett maskrosbarn så tänker jag att det är viktigt att ha med det i beräkningen. NCK säger att 10% av alla barn i Sverige har någon gång mött våld i hemmet, vilket är ganska många. NCK är Nationellt centrum för kvinnofrid i Uppsala ligger det. Och jag är ett av dessa barn och jag har vuxit upp med våld och varit utsatt för sexuella övergrepp av min pappa. Det började när jag var 10 och det slutade när jag var på väg mot 16 år. Då blev jag placerad i familjehem. En händelse som har hänt när jag var liten handlar om att vi barn skulle nattas av både mamma och pappa. Och rätt som det så sätter pappa en kniv i väggen. Och vi befinner oss allihopa i det rummet. Polisen kommer till platsen och det är bråk och skrik och mamma är ledsen och vi barn är rädda.
När man har tittat på forskning kring barn som lever i våldsutsatthet så har man tidigare tänkt, och många föräldrar på socialtjänsten som kommer till oss med våld säger, men Kalle, jag brukar använda Kalle nu bra. Kalle han sov och han är inte medveten om vad som hänt. Men det vi vet nu är att många barn, likt min barndom, har varit mitt i våldets centrum. Och det tycker jag är viktigt att ta med sig när man möter de här barnen. Att många barn har bevittnat. En del föräldrar säger att ja, men han låg ändå och sov. Men barnen som vi pratar med på socialtjänsten säger att man har hört och man vet att polisen var hemma. Så det är ganska vanligt. Det finns också en rapport som nyligen har kommit som heter Sex unga och hashtag efter MeToo. Där pratar de om en konsekvent handlar om att barnen har problem med känsloreglering, att kunna reglera sina känslor. Och det vi tänker är att känslorna är de som ska vägleda oss framåt. Det är de vi ska kunna känna in, göra beslut. Många beslut som vi gör är ju känslomässiga. Och kan man inte lita på dem så blir också andra saker i livet också bekymmersamt. Det blir bekymmersamt med tillit till människor. Det blir bekymmersamt att fungera i relation till andra. Så där får man också problem. Det jag likt många andra har vuxit upp med är att jag har varit oerhört rädd. Jag har som många andra barn som har varit utsatta för just sexuella övergrepp har ju haft ett hot om att inte berätta. Då ska det hända saker. När BRIS gjorde en rapport nu och frågade barn, vad är det ni saknar? BRIS gjorde så att man öppnade upp för mer tid för barn att kunna vända sig dit. Då säger många att vi saknar någon vuxen att tala med. Och det gjorde jag också. Någon att berätta för. Symptom som jag hade som liten var att jag var rädd, jag var orolig, rädd för att utforska. Jag fick Novalucol tidigt och det var en tablett jag fick för att jag hade så ont i magen. Jag hade också inte som barn men som upp i lite äldre ålder hade jag också väldigt mycket skamkänslor över vad jag levde i. Så att jag levde i, man kan säga att jag levde i två parallella världar, en värld där det var övergreppen skedde och sen gick jag till skolan där skulle allt vara som vanligt. Jag är ganska duktig på att hålla tystnadslöften och var ganska tyst. När man pratar om anknytning pratar man om att det finns trygg och otrygg. Men det vi vet är att alla barn knyter an till sin vårdgivare, antingen om det är ens närmaste föräldrar. Och det blir svåra konsekvenser på oss barn som ska knyta an till den vårdgivare som också skrämmer, är den som ska skydda. Som vuxen har jag haft konsekvenser som har fortsatt. Och då har jag också fått höra många gånger, men du har ändå klarat dig. Och jag har klarat mig, men jag har sökt väldigt mycket vård. Jag har sökt somatisk vård. Då har jag varit huvudvärk, jag har haft ont i magen, jag har haft perioder av utmattning. Och när jag har varit hos och träffat en läkare, då har frågan varit mer att man har velat behandla varje symptom. Så huvudvärk, då har jag fått gå till någon akupunktur, oro, då har det varit SSRI-tabletter för att dämpa oron. Jag har också fått göra de här borderline-testen och när de inte matchade så finns det liksom, har jag upplevt att det finns inget kvar att göra. Och då nämnde jag vid ett tillfälle som vuxen, skulle det kunna vara så att min traumabakgrund är det som ställer till det? Och det har jag aldrig fått svar på, jag har heller aldrig fått den frågan. Idag vet jag ju det, jag vet att jag har haft symptom av min uppväxt. Och det skulle jag vilja att man talar mer om, att man vet att det är så. När jag var 16 år så bestämde jag mig för en egen strategi. Att det jag har varit med om har inte hänt. Det var min övertygelse. Jag tänkte jag bestämmer det. Att jag är en vanlig tjej, uppvuxen i en vanlig familj. Men kroppen minns. Och så. Symptomen kommer även att jag inte har velat känna in hur det är. Och jag har varit väldigt rädd för att känna. Jag har haft lik de här barnen och bekymmer med känsloreglering. Jag har haft lättast att känna känslan att jag kan bli arg men har
känt mycket skam över andra delar. Jag har varit väldigt impulsiv, hamnat i konflikter fast jag inte själv har kunnat förstå av vilken anledning egentligen. Och inte heller kunnat se vad det är jag har signalerat till andra. I hela mitt liv, från det jag varit väldigt liten fram till den senaste terapin får jag säga, då har jag gått och tänkt och haft som huvudtes och frågade, vad är det för fel på mig? Det är någon rubrik som jag har tänkt många gånger. Vad är det för fel på mig? Jag har gått i många olika sorters terapier. Det tänker jag att jag delar med många. Från första början tänkte jag att jag inte skulle prata med någon. Och hade som ett tystnadslöfte till mig själv också. Att den här och skammen hjälpte mig på ett vis att inte våga berätta för någon. Men sen träffade jag en annan kvinna som hade någon liknande bakgrund. Hon sa, jag gick i psykoterapi och det var bra för mig. Så då tänkte jag, jag ska testa att prata med någon. Så då började jag en psykoterapi. Och gick där i 2,5 år och sa väl egentligen ingenting. Berättade ingenting om hur jag hade det eller sådär. Och sen har jag testat lite blandat symboldramaterapi. Då ska man mellan vakenhet och sömn möta i olika scener egentligen sig själv och sitt inre barn. Det menar jag är nästan omöjligt när man inte vill kännas vid vad det är man går igenom. Jag kom sen som ganska vuxen, en bra bit över 40, i kontakt med något som heter DBT. Och jag tänkte jag skulle lätta upp definitionen av den. DBT utvecklades av en amerikansk psykolog som heter Marshall Linehan. Ursprungligen togs den fram för självmordsnära och självskadande patienter med emotionellt instabil personlighetsstörning. DBT syftar till att förbättra sina sociala färdigheter, fokus på att lära sig reglera sina känslor och kunna vara medvetet närvarande. Det använder man ju för alla möjliga nu. DBT finns för oss andra också som inte har självskada eller sådär. I DBT så fick jag lära känna mina känslor. Det vi gjorde där det var att jag var väldigt rädd för att känna överhuvudtaget alla känslor. Jag hade tränat ganska mycket på att inte känna någonting. Så jag visste inte. Så nästan lite ett barn tycker jag vi tillsammans. Jag och psykoterapeuten plockade ut känslorna. Och hon fick ibland benämna och säga att du är rädd. Eller att jag ser att du blev ledsen. Och då tog vi ut dem, satte namn på dem och såg vad får den här känslan dig att känna. Och vad får den mig att vilja göra. Det var nya frågor. Och då fick jag en övning och så tänkte jag, allting som man gör är bra att börja det som är smidigt. Så jag hade också svårt att känna varma känslor och glada känslor. Så när jag gick ifrån psykoterapeuten så tänkte jag, nu ska jag öva. Och då gick jag fram till ett rödljus, jag gick här uppe i Stockholm. Och det är bara vi som inte bor, nu bor jag här men tidigare bodde jag inte här. Det är bara vi som inte bor i Stockholm som stannar för rödljus. Så där stod jag ju, alla stockholmare går ju. Men så där stod jag och efter terapin kunde jag känna mig väldigt lättad och hoppfull. Och då bara blundade jag egentligen och kände in en känsla. Ah, så här känns det att vara glad. Och det är väldigt härligt att kunna känna den känslan. Sen har jag fått öva med alla de svåra känslorna också. När man är ledsen och vad det gör. Den svåraste känslan som har varit är rädsla. Jag har varit väldigt rädd som barn. Barn vi möter på socialtjänsten bevittnar också eller berättar för oss om rädsla. När man är väldigt rädd så kan kroppen slå ut sina egna funktioner i något som kallas för dissociation. Och då hittade jag en formulering på det. En mental process som separerar tankar och känslor från självet. Och den tyckte jag var bra. Vid ett tillfälle av de sexuella övergreppen som jag var utsatt för. Så såg jag mig själv uppifrån taket. Och i samma stund som jag svävade upp i taket och såg händelsen uppifrån. Så förlorade jag också känslan i kroppen. Vilket vid det tillfället var en överlevnadsstrategi. Alltså, hade jag haft möjlighet att fly så hade jag förmodligen kanske flytt då, det tänker jag. Men eftersom jag satt fast i en händelse där jag inte kom loss så fick hjärnan hjälpa mig på annat sätt.
Nu är jag vuxen och inte i den här maktpositionen eller i det underläget på något vis. Men när jag blir väldigt rädd så kan jag fortfarande hjärnan checka ut. Och då börjar det med att jag tappar känslan i mina händer. Och jag tappar också möjligheten att lokalisera mig. Så jag vet inte. Jag kan se byggnader och veta vad jag är, men jag känner inte igen mig rent fysiskt. Så då har vi tränat, och det är många som har min barndom som beskriver samma. Och det här går ju att träna bort och jag fortsätter att öva. Så då behöver jag komma tillbaka till nuet. Och i DBT talar man mycket om mindfulness och att vara här och nu. Så då tänkte jag ge er en beskrivning av en övning som har hjälpt mig jättemycket och som jag gör varje dag. Den heter tidsfönstret. Och tidsfönstret, så ska man befinna sig så nära sitt nu som möjligt. Att beskriva, hur är mitt nu? Nu står jag här. Nu är jag närvarande i det jag gör. Jag berättar för er om hur jag har haft det. Och när man hjälper hjärnan tillbaka till det som är nu, då slipper man stressen av det som man är orolig framåt eller det som har varit bakåt. Och då kan man också fokusera och vara i nuet som finns. Som är just nu. Det finns ju olika mindfulnessövningar. Jag kommer ihåg när man introducerade det först. Så pratade man mycket om det här att stå och diska. Och så känner du att vattnet är varmt. Eller man kan hålla ett russin och känna. Oj, blunda och så känna att man känner att det liksom är. Ja, hur russinet känns eller så. Har man min traumabakgrund så är det ganska svårt att kunna fokusera i det. Utan man får ju träna med ganska korta intervaller. Nu som vuxen går jag i kör och har bytt från sopran till altstämma och får vara i mindfulness mode när jag övar där. Därför att jag behöver vara koncentrerad på vad jag gör för att kunna sjunga stämman. Och det finns en psykiater som jag har lyssnat mycket på, säkert många med mig. Han heter Bessel van der Kolk och han är psykiater och arbetat med trauma. Han säger så här. Om någon verklig förändring ska äga rum behöver kroppen lära sig att traumat är över och lära sig att leva i nuets verklighet. Och det är nog det som jag tänker att jag skulle önska för alla som har haft det här. Att man får möjlighet att hitta verktyg för att fungera i nuet. Mitt nu som jag har är väldigt bra. Jag är väldigt nöjd över livet jag har fått. Men det är också terapin som har hjälpt mig dit. Om jag nu skulle, det här är min berättelse så som jag har gjort. Och det är så att alla ska inte göra samma resa. Och det är inte heller meningen med det här seminariet. Utan jag vill berätta vilka vägar jag har gjort. Och hur jag har kommit vidare. Om jag skulle få önska något för alla barn. Så är det egentligen att man skulle få möjlighet att hitta. Både som barn eller om du inte har fått hjälp som barn och behöver som vuxen. Att du ska få testa lite olika terapiformer. För allt passar ju inte alla. Och det skulle jag vilja önska för framtiden. För framtida barn. Ja. Tack Maria för den fina berättelsen och det du delade. Ja, vad ska man då anmäla? Det finns både anmälningsskyldiga där, och då handlar det om anställda på verksamheter eller myndigheter som berör barn och unga. Får de kännedom eller misstänker om att ett barn far illa, så har de en anmälningsskyldighet enligt 14 kapitlet 1 paragrafen socialtjänstlagen. Och det finns även en paragraf som där det framgår att även allmänheten kan anmäla. Men en viktig skillnad är att privatpersoner inte är skyldiga att anmäla att ett barn far illa. Utan det står i lagstiftningen står det bör anmäla detta till socialtjänsten. Alltså är det inte tvingande. Och som privatperson har du också möjlighet att vara anonym. Men det förutsätter dock att man inte talar om vem man är när man ringer till socialtjänsten. Jag har skrivit in, jag har betonat ordet misstanke där. Det är för att du behöver inte vara säker på att ett barn far illa. Utan det räcker med att du misstänker att ett barn far illa för att anmäla. Så. Och vad kan man vänta sig för återkoppling?
Socialtjänsten har ju stark sekretess, så det är ganska det är liksom, man behöver alltid göra en bedömning vad man kan lämna ut och så vidare. Men normalt så kan du få veta att din anmälan har kommit in och vem som tagit emot den. Och om en utredning inleds eller inte, eller om det finns en redan pågående utredning. Så vad händer när det kommer in en orosanmälan? Ja, när vi får in en orosanmälan så är vi så gör man oftast en bedömning om en utredning ska inledas eller inte. Och det brukar vi kalla för, eller det kallas för förhandsbedömning då. Och beslutet att inleda eller inte inleda en utredning måste fattas inom 14 dagar från det att anmälan kom in. Och under den här förhandsbedömningen så får man bara ta kontakt med barnet, vårdnadshavaren och anmälaren. Det är alltså inte alltid det inleds en utredning baserad eller när det kommer in en orosanmälan. Men någonting som jag ändå vill trycka på eller understryka är att när det handlar om våld, olika former av våld, så har vi alltid en skyldighet, eller så har socialtjänsten alltid en skyldighet att inleda en utredning. Yes. Ja. För vem berättar barn? Det har nyligen släppt en rapport och den heter Sex unga och internet efter hashtag MeToo. Den är rapporten är den fjärde nationella studien på området ungdomars sexualitet och sexuell exploatering. Och rapporten är författad av Carl-Göran Svedin, Åsa Landberg och Linda Jonsson. I denna studien så har man intervjuat elever i årskurs 3 på gymnasiet. Samtliga som har svarat är mellan 18 och 19 år. Och det som framkommer där är att var fjärde elev är utsatt för sexuella övergrepp någon gång under uppväxten. När man pratar om konsekvenserna där och vanligheten så står det att det är vanligare och tre gånger vanligare att en flicka utsätts än en pojke. Så det finns könsskillnader där. Det de också tar fram i rapporten är att det blir konsekvenser och det blir ganska stora konsekvenser för de här barnen. Risk för ohälsa och psykosociala problem ökar, står det. Och det kan man ju tänka ut, men nu har man fått det på papper då. Konsekvenser. När man hade jämfört barn i en kontrollgrupp med de här barnen som har varit utsatta så visade det sig att de barnen som är utsatta för sexuella övergrepp uppvisade symptom på ångest, depression, ilska, PTSD, dissociation. Det jag berättade om när jag var uppe i taket och när kroppen, när rädslorna eller känslan blir så stark att kroppen behöver skapa ett skydd så kallas det för dissociation och sexuella bekymmer. De hade också mer kritiska symptom som kräver fortsatt klinisk utredning. Och då handlade det om självskadebeteende eller en önskan om att ta livet av sig. Det var också vanligare att de här eleverna hade tankar om att ta sitt liv. Och de hade svårt att reglera sina känslor. Som jag sa tidigare, när vi tänker på känsloreglering så är ju det ett av de sätten vi har. Vi är till i relationer, det är så vi skapar relationer med andra. Det är så vi också via våra känslor fattar vi många beslut. Och om man inte kan lita på de känslorna så blir det också väldigt bekymmersamt. Och det här har man sett ganska tidigt och skulle ju kunna sätta in insatser tidigare för att stötta barnen. För vem berättar barnen då? Totalt 62% av eleverna har berättat om att de har varit med om övergrepp. Och det är vanligare att flickor berättar än pojkar. Den vanligaste personen som man anförtror sig till det är en kompis, en nära vän. Eller dens föräldrar. Och en del berättar också för mamma. Man vet att berättelsen sen har tenderat att stanna där, så att ett barn är modigt och berättar, men berättelsen kommer inte vidare. Så de som får minst kännedom och
mest sällan kan jag säga, det är polis och socialtjänst, precis det som vi representerar. Vi har ju ett socialförsäkringssystem där vi tänker att det är via polisen och socialtjänsten som har olika sätt för att hjälpa barn att flytta ur sin ursprungsmiljö om det skulle behövas via lagstiftning. Så socialtjänsten och polis behöver ju få ta del av informationen för att komma vidare. Jag hade möjlighet att prata med Carl-Göran Svedin och frågade vad han hade för tankar om varför han tror att berättelserna tenderar att stanna där. Och då säger han att när det gäller kompisar så vad de har sett är att när en kompis har berättat för en annan så är det ofta så att man har också uttalat ett tystnadslöfte. Du får lova inte berätta det här för någon. Så skulle man berätta för någon annan så kanske man också är rädd att förlora kompisrelationen eller rädd att svika sin vän. Sen när det gäller vuxna, varför fastnar oss vuxna? Det tänker vi lite mer att våga fråga och våga berätta. Men det är också oerhört svårt att tänka att någon granne till exempel eller någon kompis förälder som man har sett på föräldramöten eller kanske vattna blommorna varje gång du är på semester också skulle kunna vara en person som förgriper sig på sitt barn. Det är ju tankar som vi inte vill tänka in. Så Carl-Göran säger att berättelsen att tendera att stanna hos vuxna, dels handlar det om att lärare kan tro att man har övertolkat barnen. Jag kanske inte förstod riktigt rätt, var det verkligen så illa? Lärare och kuratorer kan också, och förskollärare kan också ha en oro för att om vi anmäler det till socialtjänsten och föräldrarna får reda på det, vilket de får, så kanske man väljer att flytta och så kanske man skapar ännu större sårbarhet för det här barnet. Så det är mycket rädslor inblandade i de här delarna. Det är ju också så att en anmälan till socialtjänsten per automatik kanske inte heller förändrar barnens livsvillkor, och det vet man ju om. Det är ju svårt. I mitt fall så hade jag en förälder som erkände brottet direkt. Men vi vet ju att många barn som är utsatta för sexuella övergrepp där kommer förövaren aldrig att erkänna. Utan där blir ju berättelsen finns ju bara mellan de två och kanske att någon har berättat. Det är ju ändå så att för att få del i att komma vidare så behöver ju berättelsen komma ut. En del av vårt seminarium handlar om att vi vill meddela eller berätta om att det här finns och det är det här vi jobbar med. Det finns också i alla våra närhet. Eftersom siffrorna är så höga så vet vi ju att ett av fyra barn är drabbat, så vet att någon i vår närhet är också drabbat, kan man tänka. Vad får man då för bemötande och stöd och vad skulle vara viktigt i det? När man har intervjuat pojkarna, står det här, så upplever de att de som har fått stöd upplever att inte det har varit tillräckligt eller att man inte har känt sig trygg i det stödet som man har fått eller att det inte har varit tillräckligt. Den instans som alla är mest missnöjda med någonting, det är socialtjänsten. Så där behöver vi jobba vidare. Hur skulle man då kunna, min fråga till Carl-Göran var också, hur skulle man kunna jobba? Nu får vi en ny socialtjänstlag snart som heter en ny hållbar socialtjänst. Och där talar man mycket om tidiga insatser. Och det gäller ju att hitta, jag tänker så här för egen del. Hade min uppväxt varit nu med våld så hade i alla fall när ett polisingripande sker. Då hade det skickat en rapport till socialtjänsten. Då hade socialtjänsten kommit in tidigt i vårt liv. Jag vet inte om det har förändrat, men jag tror att det skulle kunna hjälpa oss. Att någon mer ändå hade kommit in. Och Svedin säger så här. Han pratar om vikten av samarbete. Och samarbete är ju svårt. Helst när man kommer från olika delar. Men han önskar, och det gör vi också, att socialtjänsten, BVC, förskola och även BUP kommer in tidigt. Simone pratade om det tidigare mycket. Om när barnen väl kommer till BUP eller har kommit vidare de här första linjerna och vidare. Då är det ju ofta för att föräldrar kanske tror att det finns en ADHD-diagnos till exempel. Det är väldigt vanligt. Men vi vet också att en stor del handlar om en traumabakgrund. Så det önskar vi att man kunde se. En stor andel av eleverna, främst pojkarna, bär den här hemligheten helt i ensamhet.
Och jag tänker så här, med vetskap om vilka konsekvenser det kan bli att vara ett maskrosbarn och få bearbeta sin barndom, kanske en stor del av sitt vuxenliv, så är ju vår önskan att hitta barnen tidigt, att vi vågar fråga. Karl-Göran säger också att för att vad kan vi göra på socialtjänsten? Skulle vi kunna ha en fråga om, när vi träffar barn, att vi alltid ställer frågan, har du varit utsatt för sexuella övergrepp? Och det trodde han skulle kunna vara en väg fram. Att vi som yrkesverksamma vågar ställa frågan. Barnet kanske inte vågar svara upp till det på en gång, men man vet att i den kontexten skulle jag kunna berätta. Och ju tidigare vi hittar barnen, ju mer stöd kan vi sätta in. Ja, konsekvenser av utsatthet då. Maria var ju inne på det lite när hon berörde sin berättelse. Men något som jag vill att ni får med er är också att sexuella övergrepp eller konsekvenserna av sexuella övergrepp, våld och försummelse. Man får samma symptom av alla dessa tre liksom, typer av utsatthet. Och konsekvenserna kan ju vara direkta, precis som jag pratade om under avsnittet när jag berättade om olika tecken som man kan uppmärksamma. Men de kan också vara över tid och det kan vara det som Maria också var inne på, svårigheter med känsloreglering, depression, ångest och sen även PTSD, självmordsförsök är också jättevanligt. Men det är också vanligt att det leder till olika typer av sociala problem också, alkohol- och droganvändning och svårigheter att etablera sig på arbetsmarknaden till följd av alla dessa svårigheter som man då får. Yes. Ja, visst då. Vi har ju pratat om att berättelsen tenderar oftast att stanna där och inte komma vidare. Och vi har också berört att barnet kan uppvisa synliga och tydliga tecken på utsatthet. Och därför vill vi att ni får med er det här, att liksom verkligen våga fråga barnet om utsatthet och även vara redo på att möta berättelsen när barnet väl berättar. För föreläsningen så är man också välkommen att kontakta oss. Är det nu så, saker som är svåra att tala om och som man kanske själv har varit utsatt för när du lyssnar, berör ju många saker, det berör dig själv. Ni är välkomna att skriva frågor till båda oss här och så ska vi svara så fort vi kan. Ja, då har vi fått några frågor. Först det här om DBT. Tror du att DBT hade fungerat lika bra på dig när du var barn? Oj. Kanske inte. Får jag svara då? Kanske inte. Jag tror att en del av det är ju att gå in DBT-terapi är ju oerhört... Den är så krävande skulle jag säga, en krävande terapi och du behöver ändå ha redskapen tycker jag som vuxen. Alltså, du behöver i alla fall ha flyttat ut från det trauma du lever i, det behöver man väl i alla terapier. Mm. Men det får egentligen jag ska fråga ställa till en psykolog eller en psykoterapeut, men jag tror inte att jag hade hanterat det. Det tog många år för mig. Den viktigaste delen vi gjorde och som jag hoppas att jag berättar om, men jag blev skamfri i den här terapin. Jag har innan gått och tänkt, vad är det för fel på mig? Varför blir det bekymmer med olika saker? Och jag har tackat nej till att avancera på vissa jobb därför att jag har känt väldigt skam. Jag har känt skam på hur jag ser ut och vad jag har för tankar. Men jag har hela tiden vetat vem som har varit förövaren och vem som har varit offret. Men det har liksom inte hjälpt. I DBT-terapin blev jag skamfri och det skulle jag säga är anledningen till att vi står här. Och jag tror, och det är en svår väg att vandra, men det är så värt det. Men jag tror att man behöver vara äldre i alla fall. I mitt eget fall. Och så har vi en annan person som är intresserad utav den här
studien och undrar om det finns någon länk till den som vi kan skicka ut sen. Ja, absolut. Den är ju en studie, de har gjort intervjuat barnen 2014, 2019 var meningen, sen kom det en liten pandemi emellan och då gjorde man klart det nu. Så att det är samma elever som har svarat på samma slags frågor och man har lagt till några till att titta. Men det kan vi lägga ut länken på. Ja, men då kanske vi inte fick några fler frågor den här gången. Mm. Tack. Tack så mycket.